Välkommen till Åland. Här finns människorna. Men också de vi sällan ser. Sida vid sida lever de. Ålänningarna. Och de har en hel del gemensamt. De älskar sina spel. Att få spela med sina vänner minst en gång om dagen är en solklar rättighet. Men de är också ansvarsfulla varelser. Att vara schysst är en åländsk dygd. Sedan 1966 råder en viss stämning här. Vi brukar säga skön stämning från spelfabriken på Åland.